Tjena allihopa, välkomna till en ny video här på Kevstock Kebab. Idag så ska vi köra Riders Republic och denna videon är i samarbete med Ubisoft. Och ja, vi ska köra vintersporter idag. Ja precis, det är ju vinter, det är några dagar efter jul nu, vi hoppas alla haft en grym jul. Videon är i samarbete med Ubisoft som Kebby sa och vi kör ett av våra favoritspel som är ju Riders Republic. Och det kommer vara superrep på det här spelet nu när det är Winter Sale, det kommer finnas en länk dit och vi kommer prata om det snabbt med. Så gilla videon, gillar ni spelet, kolla in länken under videon. Det kommer vara rabatt på detta och massa mer spel. Och gillar ni så här actionspotter, vinterspotter och har massa att göra, så borde ni verkligen kolla in spelet. Eller vad säger du, Kebbe? Ja, håller med, det är skitroligt. Ja, så vi ska hoppa till Ubisofts sida och sen så ska vi köra mot varandra, så vi ses där. All right, så att Ubisoft Store, de har Winter Sale nu där det är upp till 75% rabatt på jättemånga spel. Riders Republic som vi kör idag kostar 180 kronor nu och det är riktigt fett. Men vill kolla in alla andra spel så finns det jättemycket spel. Mina favoriter är The Crew 3, Far Cry 6, Assassin's Creed Valhalla, de har Rainbow Six Siege, som har jättemånga spel med riktigt feta rabatter. Så kolla in länken längst upp i beskrivningen. Köper ni för mer än 225 kronor och använder koden HOLIDAY22 så får ni ytterligare 110 kronor rabatt. Så att kolla länken. Tack så mycket till Ubisoft. Kolla in nu när jag och Kebby kör Riders Republic igen och ha svinkul. Wow, okej. Okay. Vilken är din snabbaste skida? 286. 286, okej. Okay. Ja. Du då? 306, men du har inte den. Ja, men den hade jag med. Jag tror den. Ja, du fuskade. Du tänkte säga en sämre. All right. Så du tog med den? Nej, det gjorde jag inte nu. Du kan ha den bättre, din lilla fuskare. Första ja, jag ser tävlingen. Ju det. Nu ska vi nog, vi ska nog få poäng nu, tror jag. Ja, vi har fem. Vänta, var det ingen mass race? Nej. Det är bara vintersport idag. Men mass race är också vintersport. Ja, fast inte bara. Oh, vi har 15 trick på, ska vi? Ja, jag hatar ju att trixa med min gubbe. Kolla här nu, kolla den här nu. Så man behöver inte komma först. Nej, det är du har 15 trick på dig. Nej, jag råkar trycka restart. Ja då. Och 22 000, jag leder med 35 000 YouTube. Ah, Kebby är ju kört, det kan vi konstatera. Så jag tror du gör något fusk. Jag? Ja. Jag har 9 tricks left. Har du? Jag måste göra något annat nu så jag... Där ja, det där var fett. Oj. Alltså du leder ju inte med så jäkla mycket ändå. 20 000. Hade jag börjat förra så hade jag ju ledat. Ledat? Ja, det hade du nog. Jag tror inte ledat. Oh, jag alltså jag har inte trillat en enda gång. Alltså vilka jäkla sjuka trick jag gör. Vilka knappar håller du in egentligen? Jag klickar på alla typ. Det är inte det jag gör. Jag försöker ju style eller så här. Jag har snygga trick som kanske ger lite mindre poäng. Ja, jag leder med 25 000. Hur många trick kvar, Kebbe? Noll. Har du noll kvar? Ja, det är bra. Ja. Det är bra. Alltså jag måste ju ha vunnit i snygghetstricks. Alltså vet du hur feta mina var? YouTube, du går ju bara runt. Du går ju bara runt och spammar allting. Jag har i alla fall, gör i alla fall något taktiskt. All right, hur mycket poäng vann jag med? Nej, men jag vann med 38 000. Bjuder på den. Ja, det är okej. All right, vi tar nästa vintersport. Ska vi se hur det går för Kebbe. Kebbe har haft en riktigt dålig streak nu senaste videosna. Så jag vet inte om man börjar släka, alltså. All right, allihopa. Tricktävling nummer 2. Vi ska se om Kebbe kommer ifatt nu. Alltså, jag tror aldrig att jag har vunnit någon trickrunda. Du måste ju veta någon knapp som inte jag vet om. Kolla, du leder redan med 13 000. Ja. Vad är det för tricks du gör? Jag vet inte, jag är grym i alla fall. Vilka knappar håller du in? Alla. Vadå alla? Alla knappar. Ja, men vad fan. Du leder, fast jag leder ju inte så mycket, brus. Nej, den här är mycket svårare, man ska grinda och greja. Nej, och jag klickar på någonting. Vänta. Wow. Vänta, mitt spel har laggat. Okej, jag landade fast det laggade. Okej, ni får titta på dig där. Jag laggar sönder. Titta alltid på mig, för jag är the king. Okej, okay. Jag leder fortfarande dock. Så nej, jag har fått någon sån här typ. Nej, jag missade checkpoint. Men brö. Du kan åka tillbaka. Min kamera är jätteinzoomad. Varför är den där? Ja, min är typ lite inzoomad med, alltså. Men alltså min first person typ. Oh, där jag 21 000. Let's go! Alltså wow, jag har jättemycket tricks kvar. Vad har du kvar i tricks? Massa. Jag har massa med. Okej, jag måste upp här. Men alltså min är first person, why? Du har klickat på någon knapp. Jag har inte ens fart till att komma framåt.
Vilken knapp har jag tryckt på? Aj, det här går inte spela nu. Du ska alltid hitta någonting att skylla på. Nej, men det här är helt sjukt. Jag ser inte ens vad jag gör nu. Nej, men hur kom jag in på denna? Okej, okay, 8 tricks kvar. Alltså Kebbe, kan väl inte komma ifatt mig eller? Kom igen, upp. Alltså det var någon gång, jag kommer ihåg någon video vi körde. Ja. Så berättade du sen hur du gjorde och så typ vann jag. Eftersom du, det är någon knapp du kan som inte jag vet. Jag är inne i mål nu. Ja, det är bra. Jag har 5 trick kvar. Körde in i mål. I don't care anymore. Oj, vilken rim. Ja, det är bra, det kommer jag. Woo! 5 trick kvar, jag borde ju få extra poäng då. Jag hade typ 4 kvar. Vi ska se om vi hittar race. Kebbe brukar vara bättre på race. Alltså. Det här är skitroligt. Att man kan göra så mycket grejer. Och jag vann med, jag vet inte hur mycket. Jättemycket. All right allihopa, nu kör vi race då. Kebbe brukar vinna på race dock, så nu måste jag fan tagga till. Nu har jag fixat min kamera med. Vad var det man körde snabbt? Jag trodde det funkar på samma sätt här. Men jag har... Jag missade. Jag har missat. Det var det man körde snabbt. Jag håller inne skjutknappen. Men det gör du med, garanterat. Ah, nu tryckte jag bakåt bara för det. Nej, det här kör vi om. Nej! Det här kör vi om. Nej, ingen, vi kör om. Försök inte. Jag kan inte knapparna. Men snälla, det är gasknappen på alla spel. Nej. För min skjutknapp, du sa att du körde snabbt. Jag klickar på skjutknappen för att åka framåt. Framåt, ja. Men det finns ju någon som man... Nej, det kan inte jag med det här. Vänta, vilken är den på då? Jag kan inte det här. Du kan inte det här. Det vi har ju kört innan. Ja, men ingen aning. Jag vinner i alla fall. 50% YouTube. Jag är så dålig förlorare, Kebbe. Ja, men alltså vadå? Jag kan ju inte knapparna. Jag fick backtracka med lite nu. Och kommer du ifatt med eller? Nej, för jag vet inte hur man kör snabbt. Men jag vet inte det heller. Jag klickar bara skjutknappen, jag lovar. Ja, visst. Jag svär. Varför skulle jag ljuga? Spammar du ändå, eller? Nej, jag håller inne den. Men när vi cyklar till exempel så finns det någon knapp där man paddlar snabbare. Ja, det kommer jag inte ihåg i huvudet. Men jag klickar inte på någon mer knapp än skjutknappen. Det är lätt att säga det nu, va? Ja, det är någon som kommer att flyga in med sån här air-grej. Jag tänker så här, att det ena var bara warm-up. För att lära knapparna. Jo, faktiskt, det var... Jag visste inte knapparna. Men vi har ju kört samma knappar i 2 tävlingar innan, Kevin. Din lille fuskis. Vi har inte kört race innan. Vi kör en rematch på den här då. Nej, vi kör inte... Vi kör en rematch på den. Vi tar en ny, vi kör inte samma igen. Vågar du inte? Varför? Jag vann enkelt. Men vågar du inte? Nej, kolla, du vågar inte nu när du inte kan... När jag kan knapparna. Du vågar du inte. Kom igen då, kör rematch. Nej, vi tar ett nytt race så får du visa vem som bestämmer. Ja, men skärp dig, kom igen. 3-0 till Kevster. Nej. Det är som vanligt. Kör rematch nu på denna då. Det är som vanligt. Det är klart vi inte kör samma race igen. Jäkla fel. Kolla, du var inte ens så segt efter, snälla någon. Du var ju nära. Jag kallar det fegt. Okej, men men det står ju 3-0 i alla fall, så att du har chans att komma tillbaka. Jag tycker att det ska räknas, det som vi kör precis dock. Nej, jag tycker inte det. Alltså, jag erkänner att jag är en bättre gamer än dig. Inte senaste månaderna. Jag har ju vunnit på allt. Nej, sluta. Ja, lycka till. Lycka till du med. 3-0. Nu kan jag knapparna, så att... det är bra. 1-0 enligt mig, men... 1-0, jag var ju första. Nu när jag kan knapparna kommer du inte ha en chans. Kolla. Jag är exakt bakom dig, Bruce. Är du nervös? Nej, jag har vunnit 3, så att det är lugnt. En. Jag kan ge dig att du har vunnit 1 legit. Du är exakt före mig idag. Någon måste ju fejla nu. Oh! Du. Oh, nej! Fejlar du? Nej, jag fejlar inte. Man vet inte vad man ska. Jag fejlar lite nu. Nu, om inte du fejlar nu så vinner du. Så ja! Denna var riktigt nice den här mappen. Är du som är i mitt... Jag fejlade, nu vinner du. Woo! Om inte du fejlar nu. Fejla inte nu. Ja, jag kan backflippa för det. Så. Okej, vad fan var det där? Det är svårt att se vad man ska. Ja, men du kommer vinna ändå. Nej, jag tror inte det. Här skulle man upp och vända typ. Ja, jag fastnade med. Oj, här skulle man nu egentligen hoppat lite. Du vinner nu då, Bruce. Failar inte nu då? Jag failar i aldrig. Nu är Kebby mål. Röv! Vilken är rating du? Eller procent? 90. Hej då. Tryggt jobbat. Så ja, när jag kan knapparna. Jag säger det. All right, 3-1. Snyggt jobbat, Kebbe. 1-1. All right, nu kör vi. Det här är, man ska göra score. Score?
Ja, det är alltså du. Oh, det är bara gamla trick. Vi har gamla grejer, Kebbe. Wow. Kolla skidorna, de är från 50-talet, brors. Jag fattar inte om det är race eller inte. Nej, det är tricks. Jag har 5 stycken kvar. Nej, jag failade. Oh. Oj, oj, oj. Jävlar, vem vinner nu? Vad poäng du drog. Okay. Vem vinner nu då? Tricksmästaren Kebbe Nikaise. I am so goddamn it good. Hur går det för dig? Här ska vi se. Är du i målen? Nej, du håller på att backtracka. Söker skrapa ihop varenda liten poäng du kan. Är det det du gör? Stå och backtracka så du ska få mer och mer och mer och mer och mer. Aj. Woo! Man kan ju inte backtracka för att få mer poäng. Man tappar sina poäng om man backtrackar. Ja, men du kan ju få göra ett bättre trick än det du gjorde innan. 4-1. Va? Vann du? Ja, 20 000 typ. Han blir så glad att han vann och så vann han inte. Detta spelet är bäst om man vill hänga med polar och tävla ihop och göra race ihop och låsa upp grejer ihop. Alltså det är kalas här. All right, nu kör vi. Jag vet inte om det är trick eller om det är race. Det verkar vara trick dock. Vi får läsa när vi startar. Varför tar du alltid trick? Men jag tar till racen, det är lugnt. Nu kan du fick ju hur mycket poäng som helst. Det är 13 stycken trick. Wow, det här är mycket svårare. Därefter ett trick leder du. Men nu hände någonting igen så att jag laggade ut. Så att du, fan. Ja, jag vinner du denna så får jag skylla på det. Mitt spel har fastnat. Det kommer sluta fastna. Åh, wow. Mitt spel fastnade. Jag klickar på något på tangentbordet. Så ibland får jag ju 0 poäng. Nej, du leder fan nu. Du leder. Ja. Ja, du vinner nog denna första gången. Ja, jag ligger under. Jag ligger under. Ja. Vad fan, jag har ju 2-3 kvar. Ja, nu åkte jag in. Åkte du tillbaka nu, din jävla fegis? Nej. Gjorde du inte det? Gjorde du visst. Nej, det gjorde du inte. Ja, det är bra. Det är bra. Du börjar bli grym nu, Kebbe. Okej, vi tar ett race till då. Och så ser vänta, vi jag är inte inne. Skoja, du sitter och backtrackar och fuskar nu. Jag hade med trick kvar, din jävel. Han sitter och backtrackar nu. Jag ser inte vad han gör. Sitter han och backtrackar, din jävel? Nej, jag kommer inte in. Nej, kan man inte trixa utan att hoppa? Nej, jag skulle bara köra tillbaka från början istället för att försöka lösa det. Nej. Fick du inga poäng till alls? Jo, där. Jo, du fick 8000. Jag skulle bara kört upp i backen innan och kört om tricken. Men jag stod på marken och försökte volta och inget gick. Alltså jag tror tricks är typ tråkigare att kolla på mig. Ja, tricks är det som är kul eller? Ni får kommentera vad ni tycker är roligast att titta på. Trickstävlingar eller racetävlingar? Hur kör man snabbt? Det är som sagt, jag vet inte. Jag klickar bara på en enda knapp. Okej, faila inte nu. Nu leder jag. Kolla här, jag voltar. Double backflip. Jag backtrackade. Oh, jag med. Nice. Nej, 2 gånger. Jag är död. Vad viktigt. Nu leder du. Man ser ju inte vad man ska riktigt. Klart jag leder. Hoppa in i trädet nu. Ja, vi hoppar in i trädet. Jag såg det där komma. Okej. Jag är precis bakom dig. Fast du hoppar in i träd? Ja. Sjuk är du. Vilket procent är du på? 33. Du kommer nog ifatt nu. Jag failade. Oh, det var ett träd där nästan. Kom igen då, fila då. Så jag luktar på dig. Gör du det? Ja. Kom igen. Allvägs. Lycka till. Det här känns ju svårt. Hur nära är du? Skitnära. Den som failar nu förlorar ju. Jag är så nära nu alltså. Ja. Jag kör i din bak. Skida. Wow, ha det gött. Gör du? Nej, nästan. Ja. Nej, ja, så ja. Jag säger det. Oh, wow, det var ju för jag failade i. Han kommer köra så safe nu, Kevin. Kom igen. Safe. Jag kör tricks. Ja, gör tricks då, snälla. Det var nära att jag drillade. Vad är du? Nej, man, jag flög för högt.
Oh my god, man kan flyga för högt. Det där är lite bullshit, ska inte ljuga. Jag flög i den fast för högt. Det är klart. Ja, du vinner nu. GG. Vad fan alltså, ska jag? Nej, jag gör fel igen. Jag kan så backflip. Nu vinner Kevin. Jag kan backflip med. Jag failade också. Ja, men det är lugnt. Jag är långt bakom. Vad ligger du på? 91 alltså, så du är inne i mål nu. Rövsmör. Så ja. Nu måste du vara inne i mål eller? Ja, nu. Så ja. Det är race champion Kebaben. 2-1 i race. Här kommer jag baklänges. Okej, vi kör till race då. Så kanske det blir 6-3. Då blir det, om jag vinner den så blir det ju 2-2. Alltså du är jag ju bäst på race och du på trick. Ja, lätt. Du är bäst på race. Eller så 1-1 då. Eller vinner du nu så står du ju lika i race. Nej, vinner du nu så är du bäst på race, precis. Mm. Och då blir det här är sista nu. Så att jag vann alla 4 tricktävlingar. Kebbe har vunnit 2 av 3, så vi ska se. All right, sista racet YouTube. Good luck. Oj, det här måste man vara försiktig med det. Mm. Jag kommer åka ner. Och du åker ner. Ah, ja, jag är över. Yes. Nej, det är inte säkert. Jag missade 2 gånger rad. Nej, det är över nu är det över. Det är över, alltså på riktigt, det är över. Det här är jättesvårt, Kebbe, så det är ingenting är över förrän är över. Du måste tro på dig själv, Brush. Men fan! Jag åkte ner igen. Alltså, du är milår före mig. Ja, det brukar vara så när jag kämpar. Oh my god, alltså. Okej, kom igen nu. Hur många procent? 30 du då. 40, så att jag inte så långt före, alltså. Jag failade igen. Det är massa ställen du kan faila på här. Fan med, det här går inte bra nu. Hur, vad ska jag? Faila då, kom igen. Du kör ju så safe och tråkigt. Jag har inga trick. Kör som en grandma för fan. Gör det ju. Du vet inte vad jag gör, din jävel. Jo, jag ser det. Du kör så jäkla safe. Jag gör 360 så allting alltså. Mm, visst. Oh, kom igen. Kör på cyklisterna eller något. Oj. Jag failar nu. Nej, jag failar nu. Nu har du chansen. Nej, du, jag är jättelångt bak. Jag failar igen. Jag failar igen. Nej, ja då! Nej, jag är helt fast. Fasta. Vänta, fastnade du där? Nej, för jag är grym. Jag kör snowboard på riktigt. Jag vet hur man ska... Ja, visst. Du är aldrig sett snön. Jag gör backflips allting. Du har aldrig varit ute i snön. Fan också, nu torskar jag. Rövskit. Så ja! Helvete. The winner takes it all. Nej, jag failade det där. Jag var så nära målet också. Åh, det är ditt träd. Åh, röv. Ah. Ja, 2-2 i race. Nej, 3-1 i race, förlåt. Bra jobbat. 6-3. Nej, 1-1. Du var bäst i trick, så jag race. 1-1. Vi kan väl gå lika någon gång. YouTube, kommentera vad ni tycker. Vi tycker det här är svinkul. Och glöm inte kolla in länken nu till Ubisoft Vinteria. Där detta spelet finns och massa andra spel. Så passa på om ni vill gibba detta eller annat. Så kommer det finnas länk. Tack så mycket till Ubisoft. Vad säger Kebbe? Ja, och ni som kollar, dra en fet tumme upp, subscriba om ni gillar detta spelet och vill ha mer spel eller mer videos av detta spelet framöver. Så tumme upp, allt vad ni kan. Tumma och kolla in länken så ses vi allihopa. Bye bye! Ha det fett, hej då!